välkomna tillbaka till en ny video. Just nu sitter jag hemma hos Tobbes mamma faktiskt. Så att om ni inte känner igen så här bakgrunden och så, så kan det vara därför. Och jag ska inte prata om ljuset som jag brukar göra. Men jag måste ändå säga det att det kommer bli ljust, mörkt så. För att jag sitter liksom vid ett fönster så att solen går i moln och så. Och jag måste sitta här för att det är mörkt överallt annars. Så att jag ber om ursäkt om det. Eller för det. I alla fall, idag ska jag göra en sån här Snapchat Q&A. Eller egentligen typ Snap och Instagram Q&A. Men jag tror typ att det kanske är en fråga från Instagram, så jag kommer nog kalla det Snapchat Q&A i alla fall. Nu blev det ljust. Nej men så, ja. Och jag frågade er på både Instagram och Snap då, men som sagt mest liksom Snap. Så att jag frågade er på Snap om ni hade några frågor och så. Och grejen är att jag har ju haft stängd Snap, så jag öppnade den bara liksom under en dag typ och frågade om någon hade några frågor och så. Och jag fick ju inte så många frågor eftersom jag är väldigt liten på YouTube och liksom... Ja men sådär, men jag fick några stycken ändå, vilket jag inte trodde, så att jag tänkte ta och svara på dem i den här videon helt enkelt. Och fy fan vad irriterande att det blir ljust och mörkt hela tiden, förlåt. Alltså jävla sol, eller tokig. Ja, så jag tänkte helt enkelt ta och svara på de frågorna som jag fick. Och ja, vi sätter igång direkt tycker jag. Ska gå in här. Okej, första frågan. Har vi här. Eller jag vet inte om jag kommer visa liksom, alltså, frågorna så. För att jag vet inte om personerna som har skickat det vill att namnet eller bilden eller så ska synas. Och eftersom jag inte har fått så många heller så är det liksom... Ja, jag vet inte. Så jag tror inte jag kommer visa alltså själva liksom så här. Men här är en fråga. Och då står det. Hur länge har du och Tobbe varit tillsammans? Sjuk fina är ni ihop. Och tack så mycket. Vi har varit tillsammans, i januari har vi varit tillsammans i 4 år faktiskt. Herre jävlar att han har stått ut med mig så länge. Nej men ja. Yes, nästa fråga. Jag kan ju bara visa lite så här så att ni inte tror liksom att jag sitter och frågar mig själv typ så. Men i alla fall, nästa fråga är: har du BF eller BF? Och jag är lite osäker på om det är boyfriend eller best friend, men jag tror att det är boyfriend. Ja, alltså pojkvän och ja. Nästa fråga. Fattar jag inte, den fick, ja ni ser jag nog inte, men i alla fall, då fick jag en fråga på... för jag la upp, den här, det är den enda som är från Instagram tror jag, och då la jag upp en bild där jag skrev måndag är lika med fika och shopping, opererade mig lite spontant också skrev jag. För att jag opererade bort ett födelsmärke. Jag vet inte om jag ser, jag ska inte visa för mycket här. Nej men jag vet inte om ni ser, men det ser ut som en spindel under tejpbiten, men det är stygn. Jag opererar bort ett typ födelsmärke, jag har haft det liksom så länge jag kan minnas, ett typ blått födelsmärke som känns, alltså jag, det känns som att det satt en blå pennudd under min hud liksom. Och jag kollade upp det för länge sedan och de sa såhär, nej det är lugnt, det är typ ett blått melanom eller vad det heter, alltså ett födelsmärke sådär. Och det var liksom lugnt, men nu när jag kollade upp det på ett annat ställe i Stockholm, på en hudläkarmottagning, då visste de inte riktigt, de trodde inte det var farligt, men de visste liksom inte riktigt vad det var. Så att de sa att vi tar bort den här nu i alla fall, ifall att liksom, så kan vi i alla fall skicka in den och se vad det är för någonting. Så att, ja, så att jag tog bort, opererade bort ett födelsemärke som jag länge har haft. Och det roliga var att de sa typ så här. Att troligtvis, alltså som det verkade som, är det som ett blått födelsemärke som oftast asiater har. Och jag är liksom inte släkt med någon asiat, så de tyckte det var lite konstigt så. Men vi får se, jag ska få något brev hem vad det är för någonting och om det var bra eller inte och ja, sånt där. Men jag har helt enkelt opererat bort där. Och på den bilden så skrev någon, vad hände sex? Och jag fattar inte riktigt frågan. Alltså jävla ljus, förlåt, jag kommer ju sitta och... ändra sig hela tiden, jag ber om ursäkt för det, men jag har liksom ingen val, jag måste spela in och det är mörkt överallt, annars blir det gult lampljus, så förlåt. I alla fall, jag fattar inte frågan, men om han menar liksom, alltså vad som hände, alltså så, det är helt enkelt att jag opererar bort ett födelsemärke. Ja, jag fattar inte frågan, men om det var det du undrar vad som hade hänt liksom. Ja, sen nästa fråga här. Var en tjej som frågade vart jag bor. Och jag bor i Norrtälje, en liten stad norr, antar jag, norr om Stockholm. Men sen är jag oftast hemma hos Tobbe och han bor på Söder. Nu ska vi se. Och sen här har jag fått ganska många frågor. Först är det, vad är det finaste minnet du har mellan dig och Tobbe? Och
jag satt faktiskt och tänkte på den här förut och jag vet inte riktigt för att alltså jag tyckte det var väldigt mysigt när vi var i Spanien, men samtidigt var vi ju inte där själva för att eftersom det var hans morbrors farbror, morbrors hus där, så var hans mamma med också liksom så. Så att ja, men annars var det mysigt så, men sen alltså jag vet inte, alltså det låter så hemskt att säga, men jag kommer liksom inte på. Alltså det var mysigt när det var alla hjärtans dag och vi tog in på hotell och sådär. Vi har gjort lite såhär minitrippar eller vad man ska säga. Det var mysigt och typ Bråvalla, alltså sådana där grejer. När man gör någonting speciellt, det är mysigt. Men sen kan jag tycka det är mysigt liksom också bara de här hemmakvällarna typ. Alltså sådär, men bästa liksom minnet vet jag inte riktigt. Sådär. Och sen nästa fråga är, vad är ditt drömyrke? Och mitt drömyrke är, alltså grejen är, jag vill ju jobba med djur. Det är det enda jag vet typ, alltså verkligen, jag vill jobba med djur. Ni kanske har sett såhär, som det är typ det enda jag gråter till tänkte jag säga. Men ni kanske har sett att det går runt på typ YouTube och Facebook och sådär. Sådana här dog rescue videos som är jättehemska. Och så, men sen att de typ slutar lyckligt, alltså att de räddar hundar typ från gatan och sådana där grejer. Som mår jättedåligt. Och alltså jag skulle typ vilja jobba med och vara en sån som räddar sådana typ djur som far illa liksom. Men det finns ju inte direkt gatuhundar och så mycket sådana djur i, alltså i Sverige. Men det skulle jag typ vilja jobba som, om det är ett liksom vanligt jobb eller vad man ska säga. Men någonting med djur i alla fall. Skulle jättegärna vilja, vad fan ljuset. Jag skulle jättegärna vilja jobba på hundstallet som ligger i Stockholm. Men i och med att jag går på någonting som heter Åran, om jag ska så här arbetspröva eller praktisera och så eftersom jag är sjukskriven, så får inte jag egentligen göra någonting utanför min hemstad, alltså Norrtälje kommun. Så att det är jättekrångligt med det där. Alltså jag är tokig. Ja, men det är jättekrångligt med det där. Men någonting med djur är mitt drömyrke. Alltså, ja, typ rädda djur som far illa eller jobba så här på hunddagis skulle jag vilja. Men det finns inte heller så mycket valmöjligheter här där jag bor, tyvärr. Men någonting med djur. Långt svar. Dock så är jag ju utbildad barnskötare och har jobbat mycket på förskolor och så. Men jag vet inte om jag skulle liksom orka jobba typ heltid med det riktigt. Det tar mycket energi. Sen är det, vilken är din favoritdricka? Kaffe, te eller O'boy till frukost? Och jag gillar väl alla så, men jag måste nog säga kaffe ändå, för det är det jag dricker mest. Men det beror ju lite på, alltså te dricker jag oftast på kvällen i sådana fall, typ på vintern, då dricker jag oftast te på kvällen. Inte så ofta på morgonen. Så oftast blir det kaffe, och ibland är hos Tobbe så kan jag dricka O'boy. Så, nej men oftast är det kaffe, så att, kaffe skulle jag säga. Om du fick resa vart du ville i världen, var skulle du resa och med vem? Ja, med vem kan jag ju svara på, för att, alltså, i och med att jag inte har några vänner och sånt där, det skulle vara jättekul att ha typ någon bästa vän och resa jorden runt med, nej men så, men jag har inga vänner. Så resa med skulle jag vilja med Tobbe då. Och vart, alltså jag vill till massa ställen. Jag har ju liksom, jag är ju förälskad i Thailand, men där har jag ju varit 3 eller 4 gånger. Men Thailand älskar jag ju, men annars ställen som jag liksom inte har varit i, alltså rest i så, som jag vill till, det är ju, det är ju Grekland vill jag till. Ja, Grekland, sen vill jag till alltså det, gud nu står det still, men det är många ställen jag vill till och jag vill ju så här volontärarbeta, det är en av mina så här drömmar som jag pratar om tror jag. Men jag vill ju volontärarbeta typ med djur som far illa och kanske några barn hemma och sådär. Och då, alltså det är billigast att resa runt och sånt i Asien, men det skulle vara kul, tänk att typ jobba på ett barnhem i Afrika. Alltså fy fan vilken dröm, men det kostar ju ganska mycket och sådär. Men, ja, nej men alltså det finns massa ställen jag vill typ till Paris. Alltså det är mer så här typ weekend, inte liksom semester, sola, bada. Men då vill jag till typ Paris, jag vill till London, som sagt Grekland, jag vill till Thailand igen. Alltså gud det står still, vad finns det mer för typ länder? Det skulle vara coolt att åka till typ Japan, men jag är ju mer så här att jag vill ha sol och bad liksom. Ja, men typ sen såhär Maldiverna och jag vill till Bali vill jag till och sådär, men ja, jag är inte så bra på det här med länder och vad som är land och stad och sådär, så att jag kan inte säga, men jag vill till massa ställen helt enkelt. Det var de frågorna där, och nu ska vi se, nästa fråga är,
spelar du något spel på mobilen? Och nej, inte direkt, eller jag ska kolla, alltså jag har inte så mycket spel, jag kan visa. Jag har två festspel, alltså såhär drickspel typ. Sen har jag bara två såhär ordspel, såhär klurigheter, det är väl det jag tycker är roligast i sådana fall. Och då är det det här quizkampen som jag aldrig använder. Men det enda jag typ spelar, fast jag spelar knappt, men om jag gör det så är det Wordbrain 2 just nu så. När man liksom letar ord och sådär, men ja. Men ibland fastnar man och får fuska liksom. Men det är typ det om jag spelar. Men jag spelar inte på mobilen. Alltså, nej. Och jag ska göra ett erkännande att jag... Jo, jag har testat en gång. Men jag har testat typ så här Candy Crush. Heter Candy Crush eller Candy Crush Saga? Och sen finns det någon Soda Crush. Jag vet inte, men sånt där som är liksom folk typ älskar. Och samma sak med det här Pokémon Go. Jag vet inte om de gör det längre. Men sånt där, såna spel som har typ varit inne och som folk älskar har jag liksom aldrig kört. Jo, jag testade båda en gång och tyckte det var skittråkigt. Sorry, ni som är beroende av såna spel, men jag fattar inte det roliga liksom. Så att nej, jag spelar ingenting, och gör jag det så är det Wordbrain. Långt svar på en kort fråga. Vi tar sista frågan så att den här videon inte blir för lång, och jag stör mig som fan på det här ljuset, och som sagt, jag ber om ursäkt än en gång. Men vi kör sista frågan så att den inte blir för lång, vilket jag är ganska bra på att få väldigt långa videos. Hur upplevde du Sankt Görans psykakut? Och ja, jag ska ju inte göra den här videon för lång, så att nu kan jag inte ta upp hela, men jag länkar, för jag har spelat in en video om min vistelse där, eller man ska säga, vad som hände och mitt bemötande eller sådär. Jag har gjort en sån video, så kommer jag ihåg så länkar jag den där. Inte världens bästa video så, men jag berättar väl liksom, ja men i stora drag vad som hände och så. Men om jag ska berätta liksom, göra en kort historia, lång historia kort. Gud vad såhär, förlåt att jag, alltså det här är också såhär ADD att jag byter spår hela tiden, men att sitta och dricka Celsius såhär på YouTube, gud vad, nej, men jag är törstig och jag är trött. Jag gick och la mig 7:00. Och gick upp 10:00, så 3 timmar. Woo! Nej, förlåt. Nej, Sankt Görans psykakut var inget vidare. Inte, alltså jag vet att många, jag ska inte säga så, för jag vet att många har fått hjälp och liksom att de fick ett bra typ mottagande och sådär. Men när jag åkte in, jag mår ju väldigt dåligt, och då var det liksom kaos, så att jag orkade inte mer och så, så att jag fick åka in dit helt enkelt. Jag, som sagt, jag berättar mer i videon. Men jag fick väldigt, väldigt dåligt bemötande. Alltså de var väldigt otrevliga. Jag fick inte veta vad som skulle hända. Jag fick inte veta någonting. Jag fick inte veta vad jag fick för jävla tablett. Jag fick inte veta vad jag skulle göra. Vart jag skulle. Jag fick inte veta någonting. Och ja, de sa väldigt dumma saker som jag också tror jag tog upp. Att de sa liksom, för man får inte ha sina vanliga kläder, utan man fick på mjukisbrallor typ. Och grejen är, jag frågade bara varför jag inte kunde ha mina vanliga leggings på mig, alltså för leggings och typ såna där mjukisbyxor man får där, de ser liksom ganska likadana ut. Så jag sa så här, varför kan jag inte ha dem? Och så sa han nej, för att jag menar att det räknas som snöre som man kan typ ta livet av sig och sådär. Men så sa han, men de där kan du ju för sig också ta livet av dig med, om du vill, sa de. Och sen så, ja men jag blev kvar där över natten och så, men sen så sa hon typ så här, men gå hem och drick lite te så blir det nog bättre typ. Så att jag fick ju ingen hjälp, och de var otrevliga, och ja, jag fick ett väldigt dåligt bemötande och ingen hjälp överhuvudtaget. Så jag ville typ, jag vet inte om jag ville därifrån, eller jag ville därifrån, men skulle typ inte klara det heller, så att ja, det var skit. Min vistelse på psykakuten var inget trevlig, och jag hoppas att ni som faktiskt har fått hjälp, så är jag jätteglad för er skull, men ni som typ känner eller måste åka dit eller funderar på att åka dit, alltså gör det om ni verkligen måste det, och då hoppas jag att ni får mycket bättre, oj, bemötande än vad jag fick. Det är väl det jag kan säga om det. Det var allt för den här videon, och jag, nu har den redan blivit längre än vad jag hade tänkt, så jag ska avsluta den nu. Tack för ni, alltså era frågor och så, även fast det inte var så många, så tack för era frågor, och lägg gärna till mig på både Instagram och Snap, men ja, speciellt Snap, för ibland kommer jag nog ha, alltså framöver så kommer jag nog ha någon till sån här, att jag liksom öppnar min Snap, för jag har privat Snap, att jag öppnar min Snap och frågar om ni har några frågor, och så gör jag en sån här Snap Q&A på YouTube. Så att lägg till min Snap, jag skriver den någonstans, och alla mina sociala medier länkar det här nere som vanligt. Så ja, men lägg till mig, så får ni gärna fråga, jag svarar på allt, alltså ja, det gör jag väl, tror jag. Ja, det gör jag. Ja, men jag svarar på allt, så att till nästa gång, ställ era frågor. Ni får det jättebra, så hörs vi i en annan video. Puss!